Kommer det nya beslutet från EU att leda till chockhöjda elpriser i elprisområdet SE3? Jessica Stegrud, riksdagsledamot från Sverigedemokraterna, sitter i näringsutskottet och har ju själv tidigare bakgrund som Europaparlamentariker. Och innan dess jobbar du inom energisektorn här i Sverige. Kan du förklara för våra tittare, vad är det här för nytt beslut som EU har tryckt igenom som kan leda till kraftigt höjda elpriser då för SE3? Så kort sagt så kan man säga att det är att man har förändrat sättet som man beräknar kapacitet och flöden i elsystemet. Det är den korta versionen. Man går över till någonting som kallas för flödesbaserad beräkning. Hur det här kommer slå, det vet vi inte exakt. Jag vet att Svenska Kraftnät har hållit på och simulerat och räknat på det här ungefär 2 års tid. Och den initiala bedömningen har ju varit att det kommer bli något dyrare i elprisområde 3 och något billigare i elprisområde 4. Men mycket mer än så vet man inte. Men själva grundsyftet som EU ser med det här, det är ju att man ska optimera flödena. Man vill ju mer och mer skapa en helt, vad ska man säga, en marknad för hela EU helt enkelt. En helt ihopkopplad elmarknad. Och det här är ju ett steg i den riktningen. För om man ser hur det ser ut nu i Sverige i dagsläget så har vi SE1 och SE2 som är större delen av Norrland. Där har priserna varit ganska stabila och ganska låga eftersom det är där stor del av Sveriges elektricitet produceras. Sen har vi då SE3 som bland annat infattar Stockholm och SE4 som har varit riktigt illa ute efter att den rödgröna regeringen tidigare rann ner kärnkraften. Men hur kommer det sig att man vill införa Stockholmsregionen och Göteborgsregionen som ingår i SE3 är ju tillväxtmarknader. Är inte det här risk att det här kommer hämma tillväxten, att elräkningar blir ännu dyrare? Ja, det är ju en risk. Man har inte bedömt den så jättehög i dagsläget, men man måste komma ihåg grundproblematiken här. Grundproblematiken är ju nedstängd kärnkraft, det vill säga den här planerbara baskraften. Det är ju det södra Sverige, mellersta Sverige lider av tidvis. Och det är ju själva grundproblematiken. Så jag kan tänka mig att den här beräkningsmodellen hade nog varit optimal i ett läge där vi befann oss innan. Innan vi började stänga ner den planerbara energiproduktionen och likadant Tyskland. För vi drabbas ju av deras problem med nedstängning av kärnkraft. Så att i grund och botten är det här en problematik som vi nu har satt oss i. Föregående regeringen har satt oss i. Sen hur man beräknar det här och vad som är optimalt i slutändan. Min gissning är att det här kommer vara besvärligt inledningsvis. Men på lite sikt kommer det säkert vara optimal. Men om man ser det här, att är det så att vi är fast i det här nu? Att, du var ju inne här på att EU vill ju harmonisera elmarknaden och göra en enhetlig elmarknad. Om det är så nu att det här skulle visa sig att nyttan för SE4, det vill säga Skåne, södra Sverige, blir väldigt begränsad och det är stockholmarna och göteborgarna som får högre elräkningar. Är vi fast i det här? Två saker. Vi Sverigedemokrater har uttryckt kritik redan på förhand. Var det här verkligen rätt timing att göra detta nu? Oaktat, eller rättare sagt beaktat de svårigheter vi har att bedöma konsekvenserna. Det kan ju också gå vägen, det måste man ju säga. Nu har vi liksom på något vis målat upp ett, ja, lite av ett worst case scenario. Vi ställde också frågan när statssekreterare var i näringsutskottet, när han var där för att berätta om varför man går vidare med det här just nu eller varför Svenska Kraftnät gör det. Och då frågade vi just det, men vad händer om det här slår helt fel nu? Om det blir skenande elpriser i fler områden än SE4, finns det någon väg tillbaka? Och han uttryckte då att ja, det kommer det göra. Man kommer kunna gå tillbaka till den ursprungliga modellen. Sen tror inte jag att det är någonting man gör i en handvändning. Man måste ju ha en tid, det måste kanske gå ett år och ske någon form av utvärdering. Jag vet också att Svenska Kraftnät liksom, de simulerar också den gamla modellen simultant nu hela året som följer, så att vi verkligen ska kunna se vad som är vad. För att det är mycket som påverkar priserna på marknaden och man kan ju inte tillskriva allting en ny flödes, den här nya metoden så att säga. Utan i grund och botten är det den här kapacitetsbristen som vi ser framförallt i södra Sverige och söder om oss, ner mot Tyskland. Det är det som är själva grundproblematiken. Ja, för en fråga där, ursäkta att jag avbryter. Men jo, jag kan tillägga Jakob också att jag ställde också, varandra jag skulle säga, jag ställde också frågan nu i veckan direkt till
till energiminister Busch, nämligen i kammaren just, vad hon kan vidta, om hon ämnar vidta några åtgärder och vilka i så fall, om det nu visar sig att det här kommer stå väldigt fel. Hon svarade väl så här, hon återgav väl ungefär det jag har sagt nu, att i grund och botten är det kapacitetsbristen som är problemet och att vi inte har tillräckligt planerbar energiproduktion. Men skulle det här slå väldigt galet så kommer hon vidta åtgärder. Hon kunde inte säga exakt vilka, men jag tar för givet att det åtminstone blir någon form av kompensation till de som drabbas då. Men det är för tidigt, alltså det drar igång idag, så att vi får nog avvakta lite grann i alla fall. Men om vi ser på ett större perspektiv och det här europeiska perspektivet som EU älskar att prata om, att man vill harmonisera hela elmarknaden. Nu är det ju så att SE4, ja givetvis Magdalena Anderssons tidigare regering som la ner kärnkraften bär ju ett stort ansvar för det här. Men samtidigt har ju Tyskland gjort sin så kallade energivände som gjort dem beroende av vindkraften och liknande, vilket har destabiliserat hela elmarknaden egentligen. Är inte det så här att när man pratar om att harmonisera elmarknaden, är inte det bara ett sätt att göra Sverige till en vindkraftskoloni till Tyskland? Jo, inte bara Tyskland. Och det här har ju varit en ständig kritik från mig och Sverigedemokraterna. Det är ungefär det som jag personligen och mitt parti har lyft i 5 års tid nu. Ända sedan vi klev in i, eller sedan jag klev in i EU-parlamentet. För att jag hade just den här farhågan. Man försöker få hela EU att bli ett enda elområde. Det innebär att vi som ligger väldigt långt framme, som har en väldigt, redan idag i stort sett, fossilfri elproduktion och som till ganska nyligen var i stort sett helt planerbar och fungerade utmärkt, att vi får betala för de länder som ligger oändligt mycket längre efter i det här. Jag är otroligt kritisk till att man, alltså den europeiska eller EU-visionen är egentligen ett enda elpris var du än befinner dig inom hela EU. För mig är det ju helt galet ur ett svenskt perspektiv. För det är en av våra starkaste konkurrensfördelar som vi har. Som ett sånt litet land där uppe i norr. Det är faktiskt vi har kunnat konkurrera med låga och jämna elpriser. Och det är vi på väg att spela bort nu. Och jag vill också notera, för att det kommer ju mycket nu kritik från oppositionen naturligtvis. Men hela det gänget har ju varit med och lämnat över makten till EU, har ju stått där och tyckt att EU ska lägga sig i fler och fler områden och att de här målen, för det här är också en effekt, en konsekvens delvis av de här otroligt offensiva klimatmålen, de har ju varit med och hejat på det här och till och med har velat haft ännu högre mål. Så att de har varit med och satt oss i den här sitsen där vi sitter nu helt enkelt. Och om man avslutningsvis, om man ser på situationen att det kan ju vara så som du var inne på, Svenska kraftnät varnat, att det kan bli så att det blir högre elpriser här för SE3. SE4 är ju riktigt illa ut och de har ju dragits med elpriser väldigt, väldigt länge nu. Vad finns det för ljuspunkter i närtid för just de i södra Sverige som dras med de här extremt höga elpriserna? Ja, året runt egentligen. Vad gör ni och vad gör regeringen för att lösa de här akuta problemen som uppkommit där? Jag bor ju själv i SE4 så att jag är väldigt medveten om prissituationen här nere och det är ju förtvivlat för både vissa hushåll men för många företag. Jag kan väl säga att det vi har gjort nu, bland det första vi gjorde när vi fick inflytande, det var ju att kräva att Svenska kraftnät skulle öka på effektreserven, för det var ju någonting som föregående regering helt hade förbisett. Och faktum är att Öresundsverket, just som är en sån anläggning, nu är liksom tillbaka i svensk ägo och kommer fasa ut här på nätet nu under, ja, innan jul i alla fall. Och det är ju verkligen ett effekttillskott som behövs här nere. Det är bara början. Vi Sverigedemokrater föreslår till exempel att man ska införa gasturbiner där det behövs. För det är en ganska snabbt sätt att få ordning på både överföringskapacitetsbristen och effektreserven. Så att vi har hela tiden de här förhandlingarna som oppositionen inte säger äger rum. Det har vi hela tiden sagt där. Vi har hela tiden påpekat att vi måste titta regionalt nu. Alltså vi är i en verkligen akut situation. Vi måste titta regionalt. Hur får vi en planerbar energiproduktion i mixen? Sen finns det andra saker man kan göra. Vi har föreslagit till exempel att Svenska kraftnät ska jobba mycket mer med motköp för att reglera priserna på marknaden. Men det är en väldigt svår situation. Vi får hoppas på en mild vinter. Blåsigt i Tyskland och milt här uppe. Det är lite grann det vi kan göra just nu. Men vi är ju
Vi är såklart beredda, men du kan inte gå från det här läget. Du ställer inte om en elmarknad på några månader. Du gör inte det. Men allt som vi gör för att få igång kärnkraft igen i bara en del, gasturbiner. Vi kollar ju på att utöka kapaciteten inom kraftvärmen till exempel. Så att ja, vi jobbar febrilt med det. Och en sista snabbt svar på den här, att om det är så att man lyckas med utbyggnad av till exempel gasturbiner för att få mer planerad kraft, elkraft i södra Sverige, hur kan man garantera att det här inte bara går till att ytterligare subventionera Tyskland? Är det läget som Nooshi Dadgostar föreslår att klippa kabeln? Eller hur kan man garantera att det faktiskt kommer svenskarna till nytta det här? Det är en väldigt en adekvat fråga. Vi har ju inte gått vidare med Hansa Power Bridge till exempel av den anledningen att vi måste få behålla en hel del kraft här hemma. Sen är det här är ju ett sätt. Vi är ju en del av elmarknaden, vare sig vi vill det eller inte. Vi har ju exportkrav på oss. Vi har en marginalprissättning. Det är väldigt komplext. Återigen, Nooshi Dadgostar har ju varit med och fört över all makt till EU, och att sitta nu och vilja kapa kablar blir också svårt, för att eftersom vi inte har så mycket planerbar kraft i systemet som vi behöver, så är vi också importberoende. Så att det är inte bara så att vi ligger och exporterar och hjälper andra länder hela tiden, men personligen, och jag tror att det är någonting som kokar lite grann, det är att vi behöver se över den här prissättningsmodellen helt enkelt. Det tar tid, men frågan är om det är rätt incitament för marknaden så som den är skapad just nu i alla fall, så som den fungerar just nu. Stort tack Jessica Stegrud, riksdagsledamot från Sverigedemokraterna, och du sitter i riksdagens näringsutskott. Tackar. Och tack för att ni tittat på Riks.